I B-uppgiften sen då så ska jag avläsa lösningen. Så då ser jag var någonstans har skärningspunkten. Jo den har jag här och jag ser att den har jag när X är lika med 1 och Y är lika med 3. Jag går ut avläser y och avläser Y-värdet och X-värdet. Och så skriver jag så här då X är lika med 1 och Y är lika med 3. Så jag skriver alltså koordinaten för skärningspunkten på det här sättet. X är lika med 1, Y är lika med 3 och så sedan en sån här klammer. Och det här är mitt svar. då. Det här är min lösning.